sin musik. Och det folkliga återkommer ofta i Grieg-musik och även så i den här sonaten. Och därför skiftar det ganska ofta karaktär och färg. Och den kan hoppa från att vara ganska grov och tung som en böndernas dans till att i nästa stund härma en lyrisk och vacker folkmelodi. Alla var dock inte så lyriska över Grieg's entusiasm och inspireras av den norska folkmusiken. När han första gången visade det här verket för sin lärare, Nils Gade, så sa han att verket var alldeles för norskt och att det aldrig skulle nå utanför landets gränser. Och att nästa sonat minsann måste bli mycket mindre norsk. Och då svarade Grieg att nästa sonat ska minsann bli ännu mer norsk. Och jag tror nog att Grieg var lite rätt ute där, för att det är den här mixen av romantik och folkliga inslag som gör hans musik så speciell och har gjort att den blivit vidare. Och jag har inte spelat än idag.